Nu ska vi prata rengöring av penslar. HB-färg och Betz, de är vattenbaserade. Likaså lack. Allt som man får måla med gul pensel, det går egentligen att göra rent med bara vatten. Det är bara spola dem. Tills all färg har försvunnit. Hur ska man vara säker på det då? Jo, då kan man ta en pappershandduk. Och ska man trycka penseln mot så här. Och kommer då fram färg? Kommer du fram lite rött där? Då får man faktiskt skölja lite till. Tills det är helt rent. Nu kommer det bara vatten. Perfekt, då är den ren. Då hänger man upp den på penselstället. Och så kan man vara nöjd med sig själv. Har man betsat, då har man ju också en burk. Som man behöver rengöra. Och det går lätt att skölja ur tills den är ren. Så, ställer man den i burkstället. Inga problem. Och så fortsätter man så. Oljepenseln däremot, den behöver du inte diska. Den torkar inte så himla snabbt och vi använder den väldigt mycket. Så den hänger du bara upp på sin plats. Diska inte den. Om du oljer hemma någon gång och vill rengöra den, då måste du ha diskmedel eller såpa för att lösa upp fettet. Och kom ihåg, gör du inte rent penslan efter dig, då blir slöjdtomten jätteledsen. Och framförallt, tänk på hur du målar. Måla inte som en galning så att det sprutar färg överallt och på dig och överallt. Det är inget kul att komma hit sen och allting är kladdigt och skitigt. Och färgerna är fulblandade och penslarna ser ut som de har varit med i inbördeskriget. Utan städa upp efter dig. Du är faktiskt ganska stor. Ta lite ansvar. Och glömmer du bort hur man gör, fråga mig. Göm inte penslan utan fråga någon som vet istället. Det är mycket lättare. Ha så kul i målarhörnan.